Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska jag göra någonting som så många har bett mig om i så många månader, om inte år vid det här laget. Och det är en hudvårdsrutin. I år har jag lovat att prata mer hudvård på min kanal för att jag tycker att det är mycket roligt nu och många frågar om det. Jag vill bara poängtera innan jag börjar här att jag är varken hudterapeut eller hudvårds någonting. Kan ingenting. Det jag kan har jag lärt mig på internet och lite grann under min makeupartistutbildning, där vi givetvis gick igenom lite grann liksom. Så, nödvändigtvis behöver inte lyssna med. Det här är vad jag gör. Jag har precis gjort min rutin. Jag har spelat in några klipp emellanåt så att ni får se några av grejerna. Och jag vill verkligen poängtera som sagt att jag kan ingenting om hudvård egentligen på papper liksom, utan det jag kan har jag lärt mig på internet. Så, nu tycker jag helt enkelt att vi kör igång. Det här är min hudvårdsrutin idag. Jag gör inte alltid samma sak. Jag behandlar min hud som den bör behandlas, med andra ord, den får det som den behöver för tillfället. Det finns en del saker som jag alltid gör och det finns en del saker som jag gör ibland. Det här är en ganska typisk kväll för mig. Det här gör jag de flesta kvällarna med några undantag som jag pratar om när jag kommer dit. Det första som jag vill prata om är, jag hade smink på mig idag och då börjar jag alltid att göra det första steget i min double cleanse. Och jag brukar använda något typ av balm eller olja. Den jag använder just nu är The Body Shop's Chamomile Sumptuous Cleansing Butter. Och det här är en av mina favoriter. Det här är alltså ett rengöringsbalm som blir, som ni ser nu, det här hela klippet till olja på huden och löser upp allting. Jag kom på här också att jag ville visa er ögonremovern, så jag började smörja in hela ansiktet helt enkelt. Sen låter jag det sitta lite och då går jag in med Chamomile Eye Makeup Remover. Och det hade jag gjort, i alla fall kanske inte riktigt gjort alla dagar, eller det gör jag absolut inte alla dagar, men de dagarna där jag har någon typ av glitter eller skimmer så gör jag det, för att jag vill dra bort det bara så att det försvinner och inte, så att jag inte gnider runt det över hela ansiktet liksom. Hade jag haft en sån makeup som jag hade idag, då hade jag använt bara kamomill butteret liksom för att lösa upp smutsen. Och sedan då när jag har löst upp all smuts och sådär, då tar jag någon typ av verktyg. Det här är min nya favorit som jag ska visa nu. Innan har jag använt små handdukar eller alltså små sådana här muskinslots, jag vet inte vad de heter, men de här lite typ som ser ut, ja, ni har säkert sett dem förut. Men just nu använder jag den här. Det här är den, så här står den, är blöt nu så jag ska, och den är blöt på halva så jag ska vika ihop den så att jag slipper hålla det blöta. Så här ser den ut och det här är från ett märke som jag, den här fick jag på Daisy Expo och den här fick jag från ett märke som heter Amelie Soi. Jag vet inte, återigen, jag måste fråga dem hur man uttalar deras namn. Men super super bra och det är som en, alltså det är en jättemjuk handduk som jag blöter och torkar av med. Den här tar också bort smuts och makeup bara blöt som den är. Men jag gillar att använda den när jag använder typ ett body butter, eller ett sånt här butter för att lösa upp saker. Och den här är då, den heter Beauty Towel. Jag har ju givetvis länkat allting här nere så att ni vet det. Och jag kan också passa på att säga att det är lilla hårbandet som jag hade för att ha mitt hår uppsatt. Ja, jag har min morgonrock på mig. För att hålla mitt uppsatt, det är också från det här märket då. Och jag gillar dem jättemycket, de är mjuka och härliga och sliter inte i mitt hår. Sedan när jag har tagit bort mitt smink, då går jag över till en rengöring. Och en som jag använder just nu, jag använder några olika. Ni vet att jag gillar Puritan, bland annat ifrån Philosophy. Det är en av mina absolut favoriter. Men just nu så har jag blivit jättekär i den här. Och det här är Dermalogicas senaste släpp. Och det här är Intensive Moisture Cleanser. Jag är inte ens säker på att den här är släppt i handen än. Men jag började använda den här direkt efter DC Expo och tycker jättemycket bra om den. Och den här då gör, ser ni då att efter att jag har tagit bort det här olja då, så sätter jag min hud, masserar in det och jag masserar in det med min Foreo. Jag har en Foreo, jag tror att det är Luna 2 kanske. Det här är i alla fall inte den allra största va, utan det är mellanstorleken. Eller är det den största? Skitsamma. Det här var i alla fall den storleken jag har och jag älskar den. Jag använder den bara kvällstid, för på morgonen använder inte jag vatten på ansiktet. Det där kan vi ta en annan dag. Det här är min kvällsrutin, så att så är det. Och det här är i alla fall en jättebra cleanser som tar bort all typ av smuts av ansiktet. Och den är jättehärlig på huden, tar inte bort mina naturliga oljor. Och tillsammans med Foreon så löser den bort allt. Och jag skulle också kunna använda bara den här om jag hade lite mindre smink på mig. Idag hade jag ganska mycket smink för att jag filmade på morgonen. Därför så hade jag som sagt, alltså, lite mer på mig och då tycker jag om att använda en annan rengöring. Den här i alla fall rengöringen är super super bra från Dermalogica, ganska dyr, men det är 150 ml, jättebra pump och en jättebra icke-strippande rengöring helt enkelt.
Nu ska vi se, vad använder vi sen? En exfoliator kanske? Det här är Caudalie's Cream Deep Cleansing Exfoliator. Den här använder jag bara en till två gånger i veckan. Jag har en, så här, vad ska man säga, jag har en sak nästan varje dag i veckan där jag gör någonting speciellt. Idag var det min skrubbdag. Andra dagar kan jag använda syror, jag har masker, jag har andra exfolierande grejer och sådär. Men det här är min när jag behöver en ordentlig exfoliering. Och det var ett tag sedan nu. Jag hoppade det förra veckan för att jag kände mig väldigt flammig förra veckan. Och jag har en torr, lite känslig och ganska gnällig hud. Den bråkar, den är ganska reaktiv liksom. Så jag kan inte, hur som helst, den här är en ganska stark exfoliering. Och det är det som jag gillar, när jag behöver det här riktiga rivet så är den här bra. Men mina eksem var lite sådär förra veckan, jag exfolierar aldrig, eller använder några syror när mina eksem är uppblossade. Och nu har de precis lagt sig. Så därför så använder jag den här idag, älskar denna. Den här fick jag i en box någon gång tror jag. Eller ett pressutskick, lite oklart, men jag gillar den här jättemycket. Den är verkligen djuprengörande och riktigt bra skrubbande. Min hud är så len, nu har jag olja på så att det ser lite glansig ut, men amazing. Efter exfoliering då använder jag en toner och min favorit är Pixies Glow Tonic. Jag tycker numera att det här är min typ lite mer snällare toner. Jag har toner som är lite mer rivig, men det här är min, vad ska man säga, varje dag användning. Och den här tycker jag jättemycket om. Det är glycolic acid i den, 5%, inte superstark. Och jag har slutat ta dem här på en bomullsrondell. Snacka om att slösa på både produkt och på bomullsrondeller, så jävla onödigt. Jag pumpar den numera i min hand och sen klappar jag in det i ansiktet för att återställa balansen i huden och lite så. Och den här är som sagt milt exfolierande, funkar jättebra även om man har känslig hud. Jag har aldrig någonsin reagerat på den här, men man får fasa in det lite. Det här med syror är väldigt viktigt, att man håller koll på vad man gör. Och har du inte koll på vad du gör, använd inte syror. Plus att alla behöver inte använda syror, så chilla lite om du inte vet vad du gör. Men jag tycker jättemycket om den här, och som ni ser så har jag köpt den stora flaskan nu då. Ni har ju sett att jag har tagit slut på flera utav de mindre innan, men nu köpte jag en stor med pump. Som jag sedan planerar att, för de här säljs inte jämnt, jag planerar att fylla på den här sen liksom. När jag då har, vad heter det? Tonat ansiktet, återställt balansen och allt det där, då sker det sig lite olika då beroende på vad det är för dag i veckan och vad behovet är. Någonting som jag ständigt använder mycket är fukt. Jag är en väldigt fukt människa, tillsätter väldigt, väldigt mycket fukt. Men idag så var det en syrdag, och syran som jag har använt idag är salicylic acid 2% solution. Och den här använder jag bara härifrån ungefär den här stackars vinden och hela vägen hit. Kanske, jag har lagt kanske någon droppe på de här lite när de här var igång, de här är där, vad är det nu? Och så lite här i min panna. Och det är helt enkelt för att salicylic acid, det är för acne prone skin, och det har inte jag för blemished skin, alltså acne och sådär, men i huden här nere, det här, de här små finnarna som jag har nu, det är för övrigt för att jag har mens, och de är, ja, alltså de ploppar alltid upp då, det har ingenting med hudvården att göra. Hur som helst, och jag har såna här små, alltså jag säger, om jag masserar så här så känner jag små hårda klumpar typ som jag håller på att lösa upp. Och kvinnan på Dermalogica som hjälpte mig på mässan, hon som hjälpte mig och demoade bland annat den här då, hon berättade för mig att, nu la jag skrubben på marken, hon berättade för mig att det är väldigt viktigt att jag använder salicylic acid för att ta upp de här då, alltså för att de skulle lösa upp sig, och de har hjälpt jättebra mot det. Men de är mycket mindre i pannan framförallt. Men nu har jag som sagt med, så då är min hud alltid lite sämre. Så det är jag jättetacksam för. Jag använder bara en eller två droppar, alltså över hela, på alla ställen jag använder då. Och då är det en droppe här ungefär och en här. Inte alls mycket, jag klappar in det. Sen kommer här det viktigaste då. Jag väntar 30 minuter under tiden som en syra verkar för att den ska återställa, alltså den ska sjunka ner i huden, torka och återställa pH-balansen i ansiktet. Om man går på för fort så kan det göra mer skada än vad det gör nytta. Vill ni läsa på mer om det där så you do you. Men under tiden då som jag väntar så borstar jag tänderna, jag brukar tvätta Harleys vattenskål. Ja, men du vet allt sånt här. Och jag smörjer också in eller kroppen, och det gör jag just nu med Veledas Skin Food Body Butter. Den här fick vi också på mässan. Jag älskar body butters ifrån Body Shop. Det är mina absoluta favoriter, men jag älskar denna också. Den här är ganska tjock, det tar lite tid att sjunka in, men den lämnar verkligen kroppen jätte återfuktad. Så här är den jag använder just nu, och jag tycker jättemycket om den.
Så amazing. Och jag passar också på, jag har pratat om det lite tidigare, att just nu så tar jag vitaminer och det är skincare collagen filler. Och jag tar även, tyvärr hade jag dem i dosett så jag hade ingen förpackning att visa, men jag tar också järn och B-vitamin och D-vitamin. Och för det har jag varit hos läkaren och kollat vad jag har brist på, och det är de andra som jag alltid har tagit. Och nu har jag lagt till dem här, och jag har inte sett något resultat än, men jag tar 4 stycken om dagen, morgon, 2 morgon och 2 kväll. Och det gör jag också nu. Sedan tar jag också en hyaluron shot ifrån skincare också, som vi fick på mässan. Och det är för att återfukta huden inifrån. Sedan då när den här syran då har torkat in, pH-balansen är igång, minst 20 minuter, men jag försöker vänta 30, idag väntade jag säkert 40, för att jag höll på med någonting annat. Då går jag vidare lite till att återfukta och sådär mitt ansikte, men innan, lite till innan dess, så använder jag en caffeine solution ifrån The Ordinary, och det här är 5%, och den här är för att reducera mörka ringar och puffiness. Den här har jag använt i samma flaska, ni ser att den är bara här nere, eller vet inte om ni ser, så inte ens halva. Den här har jag använt nu i 4 eller 5 månader. Jag tror kanske att jag började använda den precis innan jag lämnade Göteborg, och vi åkte ju hem i Göteborg i mitten av oktober ungefär, 26 kanske förresten. Och jag började använda den i Göteborg innan jag åkte, så jag använde den här ett bra tag. Och jag älskar den här, den här har gjort jättemycket. Mina mörka ringar är inte alls lika mörka längre. Och jag vet också att jag har allmänt bättre hudvård, och jag äter lite bättre, och jag kommer ut lite mer och sådär. Men jag måste säga att jag tycker verkligen att den här blir bra. De dagar jag inte har den här så tycker jag att jag märker en skillnad. Och den lägger jag alltså under min ögonkräm, samtidigt som jag lägger då mitt första serum. Och något som jag håller på att testa ut nu, som jag också fick ifrån The Ordinary nu under efter DC Expo, är buffet med plus koppar peptides. Och jag vet inte så mycket, gud vad det kliar här nu. Jag vet inte så mycket om den här produkten, förutom att jag fick rekommenderat att den här skulle passa min hudtyp. Plus att, men gud vad det flödrar här i näsan nu då. Oh, det är som att det är lite ludd här. Som jag har förstått det som, så är peptides i alla fall någonting som hjälper huden att reparera sig själv. Alltså den säger till kroppen att, hallå, hallå, ge mig mer byggstenar så jag kan bygga upp huden. Och så, och här är det också massa härliga typ återfuktande grejer och sådär. Så det här är ett av serumen jag använder, och den använder jag morgon och kväll just nu. Och sedan så gick jag in med den här. Det här är en av mina favoritprodukter just nu, shit vad bra den är. Ni ser ju att jag har använt en hel del. Det här är i alla fall Anne-Marie Berlin Natural Beauty, och det här är en Too Faced Hyaluronic Shake. Och ni hör ju, det här är alltså en shake som har hyaluronic acid i, och jag älskar ju allting som har hyaluronic acid i sig. Den här älskar min hud, jag tycker att förpackningen är smidig och smart. Jag pluttar ut lite och masserar in. Och jag tycker verkligen att den här är super, super bra. Jag har olika varianter av den här också, jag har den som är lite lugnande och lalala. Men på kvällarna fokuserar jag väldigt mycket på att bryta ner huden lite med diverse syror och eller typ exfoliering. Och sedan vad heter det? Sedan återfuktar jag väldigt mycket. Och jag vill bara säga det förresten, ni vet det här, att man kanske inte ska kombinera salicylic acid och exfolieringen. Så är det nämligen så att jag exfolierar väldigt lite här nere. Jag fokuserar framförallt på min näsa och mina kinder idag, och väldigt lite här nere, bara för att jag skulle lägga salicylic acid liksom. Men den här är i alla fall super super bra. Sedan går jag in med en ögonkräm, och det gör jag med Trombars Anti-Age Eye Cream. Den här är enorm, det är 30 ml, hur dyr som helst, med min absoluta favorit. Alltså jag har aldrig varit med om maken på ögonkräm. Förut brukade jag gilla All About Eyes, den tjocka ifrån Clinique, och den är jättebra, men det är ingenting emot vad den här är. Jag är sugen på att testa någonting nytt dock, men alltså jag har använt så här mycket, och jag har använt den, jag vet inte hur länge, men tyvärr, jag har en bok med grejer där jag skriver när jag öppnar saker. Jag tror att det är dags att den här slängs nu, för att den börjar, alltså den börjar inte lukta, men det känns lite som att konsistensen har börjat ändras i det, vilket är tråkigt. Så nu tror jag att det är dags att testa ny ögonkräm. Så har ni tips på någonting som är ordentligt, och då menar jag ordentligt återfuktande, den får gärna vara tjock och så, för jag har en bra ögonkräm för dagtid, men jag vill ha en för kvälls, nu spottar jag lite här, för kvällstid och verkligen ligga och gotta sig, så let me know. Och sedan då, efter att jag har lagt alla mina serum och allting som är djupgående, så är det dags för en kräm för att, alltså verkligen
suga in det här. Och min stora favorit här i världen är att använda en fuktkräm, eller alltså en nattmask som fuktkräm. Och min absoluta holy grail som jag har gått igenom, jag vet inte hur många, är Origins Drink Up. De har gjort om de här förpackningarna nu och jag har inte köpt någon ny, så det här är min sista nu, eller alltså innan de nya förpackningarna. Och jag har, den här är slut, jag kunde inte få ut tillräckligt för mitt ansikte idag. Så då har jag börjat använda en annan som jag inte ser här just nu. Okej, jag hade ställt den någonstans långt bort. Men den här nya då som jag använder just nu, jag använder flera olika fuktmasker. Jag har många i skåpet, men jag brukar i alla fall använda den här helt klart mest. Men nu har jag köpt den här i den och det är Beauty Pacific Instant Hydrating Mask. Och den här har jag beställt från Skin City. Den här har fått sjukt, sjukt bra betyg, inte speciellt dyr. Jag köpte den dock, tror jag, Black Friday kanske eller någonting sånt. Eller kanske julas förresten. Och när de hade lite rea i mellandagarna, tror jag. Och jag gillar den här jättemycket, super återfuktande. Men jag har ett problem. Den är väldigt illaluktande. Den luktar typ, den luktar jätte naturligt, men den luktar så himla äckligt. Och sedan brukar jag också, inte alltid men ofta, blanda in någon typ av olja tillsammans med nattmasken. Och jag har verkligen tyckt om den här på senaste. Och det är Idun Minerals Oil Serum. Jag har haft lite svårt att hitta en plats för den här i min rutin. Jag har testat den innan krämer, tillsammans med krämer, efter krämer, utan krämer och sådär. Men jag tycker att det är så här den funkar bäst, blandat ihop med en kräm på ansiktet som jag har gjort idag. Det gör att jag ser väldigt löjligt glowy ut nu, men det kommer sjunka in ungefär närmaste timmen. Och sedan så kommer jag att bara vara jättesuper återfuktad. Och den kommer fortsätta återfukta hela natten. Så de här använder jag nu alltså då. Och det här är alltså en hydration booster. Och när jag är helt klar med allt det där, så ser jag alltid till att inte glömma handkräm. Det här var den som jag använde idag, det här är en från Lumina. Jag tror att vi fick den här i adventskalendern. Den är när som helst slut, den har varit jättebra. Men jag använder alltid det här handkräm. Jag är beroende av att smörja in mig och kroppen och allting. Så det känns fantastiskt. Wow, vad lång den här videon blev. Jag hoppas att ni tyckte om den här hudvårdsrutinen. Det kommer massa mer hudvårdsrutiner snart. Vad vill ni se mer? Bästa ansiktsmaskerna, bästa fuktmaskerna, bästa läppprodukten. Oh, läppprodukter! Jag glömde bort att säga det, att jag brukar också alltid avsluta med Hemp's Heavy Duty Lip Care, som lägger sig som riktigt tjockt lager på läpparna innan bädd, så att den verkligen återfuktar under hela natten. Men som sagt, vill ni se vad som helst inom hudvård, let me know här nere. Jag lovar att det blir mer hudvård framöver, bara ni kommer med lite förslag om vad ni vill se, så lovar jag att det blir mer. Tack så mycket för att du tittade, ha en jättebra dag, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!